Jag ska försöka hacka mig in i deras konsol och anbanna mig. Det hörde alla i min stream. Du kunde ju sagt när du skulle... Det är ingen som kollar på Twitch. Nej, men... Jag tänker om vi ligger uppe på YouTube. Jag tänkte så gå in i Hypixel och kolla så här på streamen, bara råka gå in på den så här, det bara ligger där. Så bara råkar de klicka på den och bara oj. Och så har Philip skrivit så här i description, boy is threatening Hypixel. Nej. Och så kollar de bara, aha, han ska visst stacka sig in i vår konsol. Jag sa att du skulle bara, men det tar alltid bort lite bara för mig. Isak, kan du börja nu? Inte. Så nu också eller? Tjena, voice här, välkomna till eller ska jag säga många blir då bara? Om du borde nog skaffa en ny mic, för när du skriker så låter det jäkligt högt. Brusar. Nu ska vi se, nu ska vi bara ta upp chatten här. Hej. Men har du redan fått tittare? Ja. Grattis för dig, jag har inga som tittar på mina streams. Filip, jag ska snart gå in och kolla på din stream. Ja, jag får hej! Började streama för mindre än en minut sen. Hur många har du som kollar? Vad gör du, Voice? Jag ska alldeles strax börja spela Murder Mystery. Hej, Pirat. Gå in och kolla på min kanal och kolla på min Isak, där. Isak, kan du öppna Strox igen? Isak, får jag säga? Eller får jag? Nej, det är jobbigt. Strox är min favorit på UB-server. Den är stängd hela 24-7. Ja, den inte. Gå in på min kanal och börja med det. Den heter File32. Nej, det gör den inte. Gå in på File32 kanal. Det här är en shoutout. Många som kollar. Åh, det var så många. Lisa, jag har en som tittar och jag har 2 tummar upp. Server. 3 tummar upp. Jag var inne i PvP:n på Troxems idag på morgonen. Ja, det kan inte vara. Ja, det är väldigt konstigt. Det var ju 2 i barriären. På höger sida. Ja, men du kan inte vara i PvP:n för jag har stängt den servern. Ja. Så jag gick in i min i alla fall. Nej, det gjorde du inte. Det är lite konstigt att du inte gjorde det eftersom du var verkligen öppet. Det är inte så att jag bara ljuger lite. Varför ska du? Någonstans. Ingen här vet vad UBMC är för ställe. Vet någon här var ju bremsiga? Nej. Jo, du har pupiat med Theo på det. Du vet, man får jacka på... Och det... Jag vet inte. Ja, jag kommer ihåg i alla fall att du var inne där med Theo. Kanske inte du kommer ihåg i alla fall då. Så du ska väl inte här med mig? Nej. Då kan jag bara Filip och jag skriva för att vi spelar. Okej, jag vet att jag ska inte göra någonting. Är det okej? Jag tar det som ett ja. Du är mig. Är det Filip där? Ja, han är ändå med. Men snälla, jag vill bara skriva med någon. Kan du skriva med någon? Hej. Är du död? Nej. Hej ja. Nu ringer han. Jag har 7 guld. Jag har 0. Åtta. Han är efter mig! Fuck. Någon som är bo. Ja, jag vann! Alla vann. Han var bakom mig. Hur många måste kolla nu? En tittare, det är jag!
GZ. Ja, jag får aldrig några ritningar på min YouTube. Nej, det är för att de tycker att det är för dålig, va? Mm. Jag är jättedålig. Isak, har du gjort något nytt? På vad? Murder Mist sa. Har jag gjort något nytt? Nej, men spela, gör du en lobby eller går du in något? Ja, jag går in i något. Vadå går in i något? Ett Murder Mystery Game. Ja, jag har gjort det, men du har lämnat. Nej. Jag lovar. Jag blev utkickad. Ja, men du sa att du lämnar. Jag kunde inte komma in för det var för fullt. Tjena Amanda. Tjena, tjena. Isa, kan du lämna och göra nytt? Nej. Spela Bed Wars. Nu gör jag mig något. Det var för att jag gick in på ett game. Pizza, fan har du kikta nytt. Så. Guld. Pirat, förresten, har du gjort Discorden som du skulle göra för 2 veckor sedan, eller en vecka sedan? Vem som tittar, det är nice. För att nice om ni tummar upp streamen också. Ja, noll. Jag mig själv. That's not my problem. Isan! My man. Hashtag nice. Tjena. Ni som inte har gjort det, prenumerera. Ja. Hur var det? Ja, oh, jag lever upp i Hypixel. Jag har aldrig fått någon level. Jag är level 6. Wow. Jag är bara lemon. Okej. Hej, hej, boys. Hej då, Filip. Vad är du? Ska mörda dig? Isan Lopez. Eller Elliot. Yay! Det var det igen! Vad hände egentligen? Och han gick ut. Nu så var det nog. Invite mig till partiet. Yes. Ska göra det. Måste vi snäll till voice? Hur mår du idag, Spiderman? Jag är jättedåligt för det var att skolla. Mm-hmm.
Jag tycker det är lite jobbigt om IP och sånt står över chatten, så vi sätter det här borta. Så, det blir bättre. Tjena! Lämna ner lavan, dör man då? Aj, det är det. Det är mitt lik. Ja. Emma på skola A. Jag ska ju först. Då är det som jag inte vet. Du kan få 300 subs. Ja, det vet jag. Jag kan få 1 miljon subs. Men det kan ta 1000 år innan jag får det. Jag kan få 140 miljarder. Nej, det kan du inte. Ja, jag bara kan det, Filip. Ska vi visa världens bästa gömställe? Ställer man sig här. Nej, fattig. Du är säkert mördaren. Kan du invita mig till partiet? Jag skriver bara vad det heter så invitar jag. Det klingar klockinge. Hej. Du... Åh, här är Slenderman. Tjena. Samantha, yes. Kan du möta mig till parten? Jag skiter till. Ja, det kan jag. Du är inne. Och det där är en moppe som låser i bakgrunden som kör utanför mig. Vad är det? Ja? Vad är det? Oh, jag har en bow. Nej, du. Nej! Det är en panda som är. Ja. Nu är du inte bra, Filip. Jag ska inte säga vem som är. Nej, förlåt. Så nu tänker jag banna dig från Hypixel, för jag är owner här. Lever du, Isak? Nej. Gör du en nytt game? Lemon GG är kvar i alla fall. Han är den där gula svampbobben. Eller något, jag vet inte. Nu står han stilla. Citron, okej. Okay. Det är Philips lik. Jag ska hitta mitt lik. Boys, ja det gör det. Här är mitt lik. Hjälp mig. Du ser om jag har någon tittare. Jag får avsluta här och äta. Men I coming snorting. Isak, du får ta hand om min stream. Nej, det får jag inte. Nej, vi har mjukta mickarna.
kommer snart.
Partifil 32, den tar online. Det var innan hon tillbaka. Då kan jag inte invita dig. Fast jag ofta spelar inne. Va? Jag har spelat ett spa i Pixel. Jag har spelat mitt här. Hej Sten. Du matchar verkligen in där. Just. Ja. Ja. Så liksom tittar han. Nice. Ja, en som tittar och det är jag. Jag kommer aldrig lyckas med YouTube-karriär. Nej. Och jag tror aldrig jag kommer få någon. Tror jag. Jag har redan en. Du har också en. Isak gör YouTube för pengar. Prenumerera inte på han. Jag får inte ens in några pengar. Ja. Men du kunde väl gjort det? Nej. Erbjöd inte YouTube dig? Jo, det gör de, men jag vill inte. Jag vill inte det är ju hundansiktet. Jag vill inte ha pengar. För att jag inte vill. Wow. Spelar Noah mycket? Nej. Jag håller mest på YouTube på nya datorn av någon anledning. Nej, han är ändå en nega. Hajjajaj. Han där känns läskig. Du är läskig. Isak läskig, inte premiera på han. Han är jättedålig. Nej, det är han inte. Han är jättebra. Mycket bra! Det bästa. Jag vill inte vara rädd för Alexen, han verkar snäll. Det är mördaren om du nu är det. Jag är mördaren! Han är mördaren, varför dödar inte någon då? Är han det? Jag tror inte jag. Nej, jag sitter fast då! Nu ska vi gå in i tjanta! Hen kanske inte vill visa när hen mördar. Kanske hen vill göra det privat. Han har privata saker för sig. Inte glosak, det är privata saker! Jag sa privata! Alltså... Hej hundansiktet. Ska man ta en silk touch på en, vad heter det, träpickaxe? Vet inte. Det är onödigt. Nej, det låter så onödvändigt. Va? Det låter nödvändigt. Silk touch på en trä. Eller på en träyxa. Va? Nej. Är det han eller jag har en båge nu så jag kan skjuta honom? Hej! Var han? Jag vet inte. Döda Alex. Han får göra det. Jag vågar inte. Han där. Skjut honom. Skjut honom. Ja men nu no! Skulle jag lyssna på dig. Ja men du var ändå nice. Ni vann! Jag är dum. Jag är dum i huvudet. Jag är jättedum i huvudet. Va? Ja, vad är det som är jag? Nej. Vad är min?
Båta! Pickax. I must have den. Hjälp mig. Den är borta. Den är någonstans säkert. Dunklåda. Men alltså, de är ju... Isak skrattar inte bra. Nej, det gör jag inte. Isak, hur många år är du? Ja, det kan man undra. Vad är du, Isak? Berätta. I behind the one potato. Ja, ja. Jag fem. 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 Ja, fem. Fick en shoutout av PewDiePie igår. Du. Ja. Borde du ha haft lite subs just nu? Då borde jag ha haft jävligt mycket mer än dig, va? Vad skulle du göra om, det, om jag fick det? Bättre att göra en shoutout till mig, eftersom jag tar ut den till dig. Nej. Det är inte så att jag bara kommer lycka ner i YouTube-kriget då. Nej, det kommer jag inte. Jag kommer fortsätta bli världens största YouTuber. Jag kommer bli större än PewDiePie. Om jag tror det. Större än PewDiePie. Jag kommer inte bli det, men... Sluta håna mig, det är min största dröm. Nej. Nej! Kan du lägga till mig i pratet? Jag skriver bara vad det heter, så hade jag det. Å. Ha. Hall. Okej. Okay. Jag skriver vad det heter, så lägger jag till mig i pratet. Spelar inte Filip Johan spelar, men inte med mig. Du sa för högt. Ja. Jag tror att man kan lyssna efter. Eller heter jag Bertil Sven? Eller Sven Bertil? Sven Bertil. I have a little bit of potato. I have a nästan två stacking. Jag ska äta en poison potato. Det var gott för magen. Hej, sån mima cookies.
Tjena. Nu är det bara en kvar. Han är hit åt stå. Okej. Oyster murder? Nej då, absolut inte. Men vart är han? Åh, här är han. Tjena. Okej. Nice. Hejsan, Primewood. Mina stål ska dra mig i subs, det är nice. Nej, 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 nej. Upp. Aha. Do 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 do. Na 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 na. Bobes. Ha musik. Musik. Söker man på NCS, sen så tar man alla livestreamen. NCS. Om jag lyssnar på musik, hör de också där då? Jag vet inte. Jag vet inte om ni hör det. Gå in och kolla på min stream. Nej. Jag får köra lite här. Jag tror att man inte kan spåna tillbaka i streamen. Det är någon inställning på kontrollpanelen där inne. Om man tar studio sen livestreaming så finns det något där. Om jag lyssnar på musik, hör de också där då? Jag kommer inte riktigt tillbaka, men det finns något där. Jag vet inte om ni hör det. Hejdå! Gå in och kolla på min stream. Nej. Jag får köra lite här. Jo, de har det. Jag tror inte kan spåna tillbaka i streamen. Okej, vad bra. Det är någon inställning på kontrollpanelen där inne. Om man tar studio sen livestreaming så finns det något där. Om jag lyssnar på musik, hör de också där då? Jag kommer inte riktigt tillbaka, men det finns något synd. Man kan inte lyssna på Spotify, vill du höra? Nej, men! Det är som panda. Ja. Tjena! Jag ska nu göra 120 credits. Om du gör det, då är du sjukt läge. Hur mycket ska han donera? Om du en shopping. Ja, men om du donerar 222, då... Credit. Ja, då kan vi öppna servern här upp. Jag har inga credits för just nu. Men om du donerar 222 så kan vi öppna. Det blir lätt. Sen såklart blir du med på listan, exakt. Där finns det en lista med donationer. Du kommer hamna längst upp. Längst. Det är bra. Ja, det är så viktigt att det finns. Tjena, tjena. Men alla som inte har prenumererat. Och tummat upp. Eller dislike hans video. Han blir jätteglad då.
dislika hans video eller hans live. Nu ska jag vara snäll mot Void. Han måste ha jättemånga likes. Eller hur vill du ha jättemånga likes? Eller hur Void? Jag ska ha grävinga spår. Det är någonstans som man går in på studio och sen livestreaming. Där någonstans så finns det. Music! Och så kan du inte göra något så här roligt. Har du fisken? Ja, där, ja. Jättemycket fisk. Ni sub. Men nu förlorar jag subben. Yeah. Varför det? Hur ska jag veta det? Den valde väl att trycka bort på en man. Nu kom prenumerationen tillbaka. Tja. Youtube. Youtube. Han förlöt mig här. Så. Nu ska vi se om du har runnit. Legge, I love you. Tack så himla sjukt. Freaking mycket. Fick du det? Ja, jag fick det. Grattis. Men vad heter du på Minecraft? Ska jag skriva upp för ditt YouTube-namn där? Eller vill jag att du ska skriva upp för ditt YouTube-namn? Du får bestämma. YouTube-namn eller Minecraft-namn? Där sitter Isak och kollar på din stream. Mer om du donerar mer så. Isak och kollar på din. Mer om du donerar mer så. Men vill du... username, yes. Freaking. Men vill du username, yes. Jag var med på en lista på servern också. Jag tror att jag inte spelar nu, men. Jag kommer vara med på en lista på servern också. Negativ. Så, och sen så ska vi bara lägga till det här. Och 15 så kollar, det är sjukt nice. Om ni skulle prenumerera med det, så tycker jag var nice. Jag avslutar informationen på prenumerera igen. 15 så kollar, det är sjukt nice. Nu ska vi se. Han ska ju komma mer. Jag avslutar informationen på prenumerera igen. Men vad gör jag? Jag ska komma mer. Den här. Menas med SMP. Survival server, privat. Ja, jag ska kolla på min. Jag är jätteglad för det. Jag tycker inte om när man kollar på hans lives. Han hatar det. Nej, det gör jag inte. Han gillar det! Spela, men... Hur mycket fick du? 122. Hur mycket kostar det att köra detta? Ja, det får du om du vill. Vad sa? Kommer han bli arg med den mål på din server? Du kan ha någon rank som är flest credits. Men Daniel och company, vad heter du på Minecraft? Jag behöver veta det. Har du Skype eller något? Ja, jag har Skype. Ja, de är OSIT. Han heter OSIT och är riktigt heter han. Gissa vad han heter. Vi kör lite skrivars. Oj. Fast jag har ju alltid sagt ditt namn och sånt. Isak. Ja. Han heter Isak. Kommer in på server. Men vad heter den? Vad heter den? Hur mycket kostar den servern på? 100 i månad. Hur kan du öppna den i månad? Hox MPC.
donera ännu fler credits till han blir jätteglad. Eller blir det voice? Hur donerar man credits? Det finns en länk i beskrivningen. Då ska jag gå ner innan. Jag ska donera dig 0. Går det? 0, nej det går. Just det, du har donerat mer än 100, det betyder moderator, eller test moderat i alla fall. Så. Nu är du moderator. SMP ansökan. Men om du abusar din mod så tar jag bort den. Du har en som är SMP ansökan. Jag har ju säkert jättemånga SMP ansökan. Får jag skriva, får jag skicka en? Ja. Va? Fylle, jävla. Är det inne? Okej. Jag tror jag avslutar min stream här så syns vi nästa. Hejdå!